kommer Irandos hörna och det är Fanzetas! Alexander Fanzetas! 1-0 Häcken! Och det där var en motgest! Låter vågat släppa loss. Men titta här! Viktor Lundberg efter ett misstag från Brorsson. Brorsson kommer tillbaka, men här kommer Paulinho! Då blåser han! Han blåser av! Och Fanzetas är så arg! Så att han nästan kryper ur skjortan! Nej men titta vad arg han är! Han stampar och han slår! Och han tror inte det är möjligt. Och vad säger Edman om den sekvensen? Jag säger att domaren ska såklart låta spelet fortgå. Häcken har ett kanonläge som Paulinho får när bollen släpps loss. Fanzetas fick ut kort. Han höll på att explodera. Jag tänker mig att Häcken var rätt nöjda med att få Malmö FF i en premiär. Tvärtom då, att Malmö inte var riktigt nöjda med att ta Häcken i en premiär. Nu är den matchen spelad, lika läge. Här är vi två. Och bollen går till Rex som skjuter en snedspark som studsar så där fram till Christiansen. Och då rensas bollen bort mot Jerry Beyer som kommer i löpning. Han har med sig Latte. Malmö i den jämna tabellen så här långt. Fanzetas in till Jerry Beyer. Och 1-0 för BK Häcken. Gästerna tar vara. Andreas Sand vill ha den typen av anfallsuppbyggnad. Och vad vackert av Tankovic. Och här då. Går de kund i straffområdet. Ingen straff. Inga protester heller från Tankovic. Nej, assist. Två gånger om träffar boll. Häcken istället. Fanzetas. På väg fram. Tittar upp. Och bollen förbi. Kamara till Mohamed som får en jätteschans. Passningen är genial. Och det är 2-0 för BK Häcken. Och titta på uppvisningen från Fanzetas. Och då tänker jag först och främst på målet. Där han tar emot och stänker in den med en väldig kraft upp i nättaket. Andra målet från Alexander. Sena timmen har Thelin och kompani fått någonting som man kan bygga vidare på kanske. Det är Fanzetas! Men det där är Hudiksvalls vassaste gymnast. 2 meter rönning, lite drygt. Det är enkelt för Fredrik Andersson. Oh, här kommer det bli ett gult kort. Visst är det så. Fanzetas. Läge kanske. Omarsson. Fanzetas. Det där tycker han om, Fanzetas. Ja, det är en riktigt tuffing som inte... Som fjärde domarens skylt alldeles strax kommer upp och det är 3 minuter kvar. 3 minuter kvar. Fanzetas sätter nu högsta farten här. Han gör det jättebra. Fanzetas kan avsluta själv. Friton söker upp mot, mot ytan kring Oscar Lewicki, Irandust. Paulinho, och så skottläge, och det är 2-0 för Häcken! Det är ett magnifikt avslut! Och Häcken har 2-0! Genom Fanzetas! Alexander Fanzetas gör... Hur kom han loss? Ja, det där är en spelare som är otroligt intressant. Fanzetas. Nästa spelare att få gult kort. Tycker att det är axel mot axel. Det tycker inte Hamlin. Paulinho mot Nikola Petric. Och då räddar han den, men Fanzetas tar hand om returen. Och då är det 2-0 till Häcken. Och då får vi se gymnastikuppvisning från Fanzetas. Han brukar göra på det där viset. Och Fanzetas fortsätter att göra mål. Den är väl slagen! Det är Fanzetas som nickar in 2-0 mot 0! Och Fanzetas är målskytt. Och Fanzetas bjuder på gymnastikuppvisning också. Och sen gör han den dansen, ja. Den har jag inte sett sen jag gick på disco i 8:an. Fanzetas målskytt.
Inåtskruvad mot Falsetas, är det det? Ja, men där kom gymnastikuppvisningen. Oj vad han voltar och väl, han nickar in den och så kör han den dansen som var på diskoteken för 20 år sedan. Det kommer en hörna, Falsetas är den som får pannan på bollen och Häcken tar ledningen. Då kom tredje målet. Bollen slagen mot vänsterbacken vid tidigare tillfällen. Den här nickas dock i mål och då är det Alexander Falsetas som sätter i 3-1 för Häcken. Tidigare har Häcken försökt slå in bollarna mot den centrala ytan eller nästan lite.